Nej, det var inte igår. Nej, det var inte där. Det var, nu är det ett tag sedan vi har synats på rutan. Det har ju väl varit lite diverse olika anledningar. Ja, vi har varit bada. Badat, lite sjukdomar. Ja, det har varit jul och nyår. Ja, det har varit mycket som hänt. Ja, en hel del som har hänt. Vi skulle egentligen släppt en film här för några veckor sedan. Här var det innan jul. Men det var då vi var, eller jag var bada. Och kameran är försvunnen helt enkelt, en av oss. Så den ligger nog någonstans i skogen. Ja. Eller i vattnet. Ja, vi vet inte riktigt var den tog vägen. Men nu är vi på väg. Vi ska ut och reka lite grann inför kommande stundande arkpremiär. Mm. Som planen är nästa helg. Så vi får väl se lite grann vad som, ja, hur väder och vind blir. Men fast idag ser det ju lovande ut. Det är ju, de har ju lovat runt en 10 grader kallt och strålande sol, så vi får se. Det ser ju klart. Just nu så är det inte 10 grader kallt, det är minus 23 så. Ja. Men det hoppas det blir mildare. Ja. Väldigt klart på himlen. 23 med torra kläder är ju ingenting. Det var värre när det var 25 grader kallt och blöt. Jo. Så där. Ja, nej, så en liten dagssväng idag blir det, ja, i alla fall. En liten rekresa, vad ska man kalla det? Vi ska reka, ja, inför arkpremiären. Vi har väl kanske blivit lite nojiga när det gäller isen, så vi ska väl borra lite grann och se när vi åker. Mm. Så att vi håller oss på rätt ställe. Eller nojiga, försiktiga. Ja, jo, men det har vi alltid varit med, klart. Nå sitter det lite i bakhuvudet när man ska ut på isen. Så. Det händer även om bäst, och även om vi är rutinerade så. Ja, det gäller att vara bra förberedd och ha kläder och grejer med sig. Mm. Så. Så, men vi återkommer när vi närmar oss. Mm. Vi ser om hon startar nu. Det ser lite frusen nu. Vad var det? 22 grader. TBC-patienterna är på tur. Det är lite småkyligt, det är väl det. Ah, det luktar gott. Ja, ja. Så håller vi lite avstånd mellan skotrarna. Ja. Då kör vi. Det är tufft att vara först att spåra. Det är ingen bärighet i den här snön. Man kände någon sten där. Ja, några stycken. Det var inte så. Något ställe som... Jo. Men annars hade det varit ganska... Okay. Varmt blir det också. Ja. Jag har aldrig så mycket kläder på sig för sånt här. Ja, ja. Men det var kallt. Ja, det var över 20. Men det känns som att det redan nu börjar bli varmare. Jo. Man kommer upp i skogen. Fan, det gör det lätt för det. Det kör jag bara efter mina spår. Va? Det gör det lätt för dig. Kör efter mina spår. Ja, ja, ja. Ja, vi kör ju de där ligisterna först. Ja. Ungdomarna. Vi måste nog vika en lite uppåt. Så är det? Ja, lite. Nej, det var skitbra. Ja, ja, okay. Jaha, det är sån. Hur går det? Det är varmt. Jag har alldeles för tjock jacka för sånt där. Ja, men det var kallt. För tjock jacka och 20 kilo för mycket. Ja, men det kan du inte göra så mycket åt just nu. Nej. Kanske under längre tid. Man får lägga upp en plan. Ja, man får gå på bullens diet. En burk bullens om dagen, ingenting mer. 8 korvar. 2 till frukost, 2 till mellan. Och sen kvällsmålet, då dricker man spadet. Alltså, om du kör där i 2 veckor, då faller du gå ner i vikt då. Jag tror det slutar på att man skiter ut i korvar. Det är nog gott. Man tittar, helvete, pirslade korvar igår. Om man då helt plötsligt, jag tror inte man kommer vilja äta så mycket bullens resten av året då.
Ja, ja, nu är vi framme. Det är ingen som har varit här innan, så vi är, det är premiär på den här sjön för i vinter. Det är bara vi som är. Ja, vi tokjävlar som ska ut och jävla dårar. Fan, jag är dumma jag. Ja, men det är ju enda sättet. Jag funderar så. På att spänna fast den jackan på något sätt. Ja, men ja, vi tar väl ut. Ska vi kolla vidare hur det ser ut mot myren där borta, eller ska vi prova fiska här? Vad säger du? Ska vi prova fiska här eller ska vi vidare? Ja, vi kollar runt lite grann. Ja. Det är fan lite, alltså det är snö, men den bär ju ingenting. Nej. Så man kör ju på botten hela tiden. Man känner att det slår i då och då på dunk. Det är ju där mellan sjöarna här, det är mycket sten. Det är ju det. Ja. Vi kollar. Ja. Det blev ingen bra det här. Det är som väldigt stint parti här. Och som sagt, det är ingen bärighet i snön. Så. Jag tror vi skippar plan B. Ja. Vi skippar nog planen att ta oss upp dit. Ja, jag tror det. Jag känner att man går ju på botten redan. Ja, vi försöker få baken hit så. Två, tre. En, två, och. Ett, två. Vänta. Så kör fram lite bit. Kör fram lite grann så. Ja. Jag räknar så fan att köra förbi. Nej. Där tog det jävla. Kliv ur och så drar vi bak den. Vänta. Låt mig hjälpa. Ja, det här är roligt. Fy fan vad kul. Vad härligt det här va. De säger att det ska vara skitkul att vara ute i naturen. Tju! Sådär. Fick man dagens träningspass. Åh, vad härligt. Ja. Ah. Ah. De med rödingarna får vila en stund, tror jag. Men jag får vila en månad till. Ja, det lär inte ta oss dit. Ja. Om det inte blir blida. Så det blir. Men det är så, alltså hela den här partiet vet ju sen sommaren att det är stenigt. Ja. Ja, sen gör det. Får bara hämta andan först. Blåser det på topp. Ja. Ja, ja. Nej, men vi fiskar där nedre. Vi gör om planen och vi åker tillbaka till. För jag åker hem, slår på bastun, knäcker nu. Sen får det vara bra. Ja! Ah, ja. Här får vi inga rödingar. Nej. Nej. Ah, ja. Det var det. Vi gjorde ett försök i alla fall. Ja. Ja. Svettig. Ja, jag montar ihop prylarna nu. Ska vi se, här är Leo fiskar med idag. Inte klistermärken, ja, bra med klistermärken. Här har vi. Rödingfrossa special. Det blir den idag och i kombination av en av Stefan Resins myskor. Den här är ju räkmyskan som han kallar den. Det är lite orange och så lite fluorescerande. Ja, båda färgerna är fluorescerande, men den är ju lite grön. Och här är ju den här lampan som jag letade förra gången. En UV-lampa.
Så man kan ladda dem med de här. Kanske inte behövs nu, men när det är mörkt ute. Och så ska de ju, ja, de är ju självlysande såklart. Så det blir idag. Vad har vi? Om man ska säga föregående, det här är ju prototyperna till Rödingfrosta special. Så här såg det ut från början. Och utvecklades till det här. Till den här som faktiskt blivit en jättesuccé. Väldigt populärt bland rödingfiskare i hela Sverige. Och nu finns det, vad vi vet, finns det tillgängligt i ungefär 20 butiker. Plus såklart via Norrlands hemsida går att beställa. Men väldigt populärt rödingblänke som jag och Lukas, vi på Rödingfrosta, har tagit fram i samarbete med Norrland. En liten collaboration. Väldigt, väldigt kul, och trodde aldrig att den skulle bli så här stort. Men den här är ju en riktig rödingräp. Så jag brukar säga att Lukas, vi har löst Davinci-koden. Nu håller han på där borta, ska försöka få igång drönaren. Ja, men vi knyter på den här bad boyen och så får vi se om vi har den fisken i det. Ska vi se hur länge det tar innan det hugg. Kom igen. Fishy. Så han lyckas dra en lake idag. Han ska på sig handskarna innan man bara fryser händerna. Hans handskarna och händerna är varma. Det blev ingenting här. Då är vi nästa ställe. Lite som en rödingfisk. Man får jaga de här jäklarna. Det är som gräset är grönare på andra sidan. Då drar vi ett hål här då. Ja, här är vi på andra sidan. Lukas är där borta någonstans. En bra tjocka isar här, det är typ hela spiralen. Så det har väl varit kallt, och det är kallt nu också. Så. Jag hoppas att den rödingen vill visa sig. Men den där sjön med de större rödingarna, det är nog bara att glömma för tillfället. Som sagt, är lite besvärligt terräng. Det är stora stenar, lite snö och snårigt som tusan. Så de får vila sig ett tag till. Vi får ta dem kanske den gång i februari. Vi får hoppas att det är lite blida så att snön hinner sätta sig. Så man får lite bärighet. Ja, men vi håller tummarna för att vi får någonting här idag. Vi har ju faktiskt fått rätt bra med fisk i den här sjön. Så det är matstorlek. Någonstans mellan 500 och 800 gram. Den perfekta storleken för mat, och över kilot då är det sånt där man gärna släpper tillbaks. Som sagt, viktigt för reproduktionen av rödingstammen. Det verkar vara någon som är här och nafsa. Jo. Någon som smakar på prylarna här nere. Ska vi se vad de vill hitta tillbaks. En liten rackare som är där nere och trakasserar mina grejer. Så är spötoppen där. Har jag någonting? Eller? Nej, kanske inte. Det är kallt ute där. Det blöjser på direkt i pimpelhål. Enligt prognosen skulle det vara en 8-10 grader kallt, men jag tror det är närmare 20. Någonstans mellan 15 och 20. Ja, nu. Bara lite bättre hugg. Nej.
Ja, äntligen. Ja. Härligt. Ja, en liten fighter. Den som gillar fightas lite. Oj, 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 kolla. Aha, vad en fin röding. Ja. Så där, ska vi se. Ja. Norrland och så Stefans myska. Perfekt matfisk. Visst, jag har ju gigantiska händer, storlek 12, men jag ska nog tippa den här någonstans mellan 600 gram, 6-7, någonstans där, 600 kanske. Fin matfisk och tjock över ryggen. Vacker fisk. Men vi ska ner med prylarna och fortsätta. Sen får jag lägga till sig där. Nu har vi en till här på gång. Oj, oj, oj. Nästa fina fisk. Det verkar vara hyfsad storlek idag. Den lilla rackan. Och också Norrland. Oj, oj, oj. Tjusig fisk. Den har en skada där bak. Ser vi. Den har känna suttit fast. Nå, vi är ju linade kort på den här. Så att nu bryter vi. Jaha. Sidan. Kolla här. Vilka fina bitar. Ja, alltså det är 600 gram så uppåt. Ser du den där? Det är de nyss. Den har jag skadat där bak. Jaha. Ja. Nelson är nöjd. Jag är nöjd. Ja. Fan, så jävla kallt idag. Ja, det är lite småkyligt. Jag skulle säga någonstans 20-25 däremellan. 22 ja. Kanske. Typ. De har lovat 8-10 grader. Jag hade något tugg där borta. Det var massa fisk på indikeringarna. Men... ja, men det här är de stora här. Jag ska prova det berömda Eliasson-hålet. Ja, ja. Pip! Nej! Piphålet. Piphålet där borta. Ja. Ja, ja. Skitfiske. Kör hårt. Ja, det blev en. Ganska. Ganska fin. Lite mindre, men man får simma tillbaka. Ja, så. Maggotjuvan är nere. Jag bara fyller på. Det är inte sådär jättemycket maggots när man kör med myskor. Tanken att myskan ska göra jobbet. Och så maggotsen är väl mer för smakens skull. Eller doften, eller vad man ska säga. Nu är det någonting där nere igen.
Jag vet inte om det är liten smått eller hur, de har det väldigt försiktiga vid huggen. Jag har någonting där nere. Jag har någonting här nere, men det verkar vara litet. Har de varit försiktiga? Ja, de har varit försiktiga vid huggen. Jag hade något hugg där borta, men det här var... Ja. Känn på dem där. De har ju varit på isen i typ 10 minuter. De är redan som fiskpinn. Alltså de är ju feta över ryggen. Ja. Välgödda. Den där hade någon skada bak vid skärten. Men om det är någon gädda som har varit på den. Ja, nej. Har du någon mags? Jo. Jag ser inte de här fryser fast jag har dem innanför jakten. Jo. Det är fan kallt. Ja, nu var den till på gång. Ja, lite mindre. Den här får nog åka hem. Alltså jag håller den i vattnet så att den inte fryser ögonen nu när det är så här kallt. Så ja. Så, hej då. Får måla snabb. Ska vi se. Ja, det vart en till, men de är försiktiga idag. Ja, nu är det väl kanske läge att packa ihop lite grann medan det finns lite dagsljus. Tanken idag egentligen med dagens resa var att vi skulle reka inför nästa helg. Då tanken är att vi ska dra med arken. Så att vi får nog börja dra ihop utrustningen här, gå och värma lite käk och sen blir det väl, ja, försöka göra ett bra spår så man tar sig hit med arken nästa helg, om det nu är så att det blir väder. Nu har det varit ganska så skönt att ha haft en ark att gå in och värma sig. Men inte alltid man får ha såna här lyxiga resor då. Med ark och god mat. Ibland måste man ta de här lite enklare, jobbiga resorna. Men vi håller tummarna för att vi kommer iväg nästa helg. Ja, ah, så mysigt. Jag tror det. Ska man... Jag när vi ska köra samma väg tillbaks. Jag tror den här... Med sten. Det är ganska stenigt. Ja. Då gör vi ett bra spår där borta. Som jag berättade tidigare här för tittarna. Är att den här resan... Gick egentligen ut på att reka inför nästa helg. Kolla bara så att vi... Så att vi inte kommer dit vi hade hoppat. Nej, vi tog oss inte riktigt dit vi ville egentligen, men vi tog oss hit. Ja. Och vi har ju fått bra med fiske tidigare och vi fick ju två fina idag, så att, ja, det är kul att komma hit med arken nästa helg. Så då är väl får väl försöka göra ett bra spår nu när vi ska tillbaka. Vi kan köra någon vända fram och tillbaka så. Ja. Så underlättar när vi ska komma hit med arken nästa helg, om det nu så att det blir en arktur. Inte säkert. Allt beror på vädret. Men är det som det är nu så är det ju
Ja, så länge det inte blåser. Stormar och har ja. Sig. Annars har vi sitter man ju fint. Det är ganska mysigt i Arken när det är 25-30 grader kallt ute och så har man en 25 inne. Jo. Vi ska väl borra och kolla tjockleken på isen på vägen tillbaks. Ute på träsket. Jo. På vägen hit så har vi brassat järnet. Jag tror det gick runt 100 knyck. Eller man får bara köra 70. Ja, vi har aldrig kört över 70. Vi har aldrig kört över 70. Nej. Men man är lite nojig sen förra resan. Ja, nu sitter det i bakhuvudet. Ja. Det kommer att sitta ett tag, men det är bättre det att man är försiktig än att man slarvar då, så går det åt helvete. Men Pärlan verkar gå trots att hon har legat under vatten och ja, vad mer? Ja. Legat under vatten och varit frusen. Så 1000 mil på henne, så jag tänkte ta ut 1000 mil till. Det är ju en lynx. Ja, sovas. Det känner jag igen sen tidigare. Jo. Antingen bulles eller sovas. Ska vi se. Dagens fångst har jag med mig här. Nu tror folk tror att jag tagit hem den från frysen. Nu är de ju lite stela, men det är ju... Ja, en bra size. Bra storlek. Men ändå, som vanligt runt de här sjöarna så är de ju ganska breda runt ryggen. Så att det här blir ju kvällens middag. Smörstekt röding, eller vad säger du, Lukas? Jo. Det är ju en fin fisk. Sen är det lite synd att jag har så stora händer. All fisk ser ju så liten ut. Ja, det kanske är så att du tar små fiskar. Jag tror inte på det där med stora händer längre. Ja, kolla de här labbarna. Han kommer skylla på det tills han får en... Storlek 12. 6 kilos fisk, då kommer han säga att nu har jag små händer. Ja, det kan vara så. Ja. Men det är inte det, alltså den här resan var ju ändå inte fyskan förutom att vi körde fast och fick svettas lite, så det gav ju resultat. Vill du känna? Nej. Vill du hålla i den? Nej. Du får. Jag släppte tillbaka mina fisk. Ja, de var så stora så ja. De fick inte plats hemma i frys. Jag hade inget sopsäck med mig. Ja, jaha, okej. Det är jag inga fick sop... inte plats i Ica-kassan. Nej, just det. Ja. Det fanns inte plats nog. Nästa gång tar vi med sopsäck. Ja. Blockade mig ändå en bullens nu när vi har en brasa på gång. Så att... Men nej. Eller säger du? Jag orkar inte. Jag är lat idag. Ja, vi är lite lata, men vi har nu för dryga timmen dagsljus kvar. Ja, lite fruset där det skägg. Ja. Ska vi säga när vi får 1000 prenumeranter på YouTube, då rakar du bort skägg. 100 000 kanske. Okej, 100 000 prenumeranter. Ain't gonna happen. Nej, men runt 100 000 följare på Instagram, då kan vi göra en röd infasa special. Lukas raka skägg. Ja. Han blir 10 år yngre. Nej, det blir jag inte. Om du rakar skägget så sparar jag långt hår. Ja, 100 000 följare. Ja. Okej. Okay. Då sparar jag Axel långt hår. Ja. Nå, lite mat på det här så sen börjar vi dra oss hemåt. Så gör vi spår inför nästa helg. Så fram tills dess så får ni ha det så bra. Vi ses.